34-24 en kommun har gjort en matematisk modell för befolkningsutvecklingen. Enligt modellen kommer befolkningen år 10 under en 10-årsperiod att öka med hastigheten. Så har vi fortfarande hastigheten igen. Jag skriver vi fortfarande 10 den här gången. Det står där 600. Så det är 50-10. Det är personer per år. 10-årsperiod så har vi x är från 0 till 10. Sorry, 10-årsperiod. Men vilken hastighet ökar befolkningen under periodens första år? Så har vi v av 1. Alltså här är A nu då. Så har vi lika med 600. Så drar jag med 50. Multiplicerar med 1. Så har vi 550 personer. Per år. B. Hur stor är den totala ökningen av befolkningen under 10-årsperioden? Så har vi ökningen. Jag skriver ökningen här. När det är 10 år så har vi integral av 600. Så det här är med 50 från 0 till 10. Och det är dt. Glöm inte det. Då har vi 600. Så det är 600 t. Så det är med 50 upphöjt till 2, dividerar med 2. Så blir det 25 då. Och det är 0 till 10. Och då har vi 10 till båda, så behöver vi inte tänka på 0. Vi tänker bara på 10, så 600. Det plusar med 10, så det är med 25. Det plusar med 10 upphöjt till 2 är 100. Så har vi 65. Nej, 6000. Vad är 65? Förlåt. 2500. Vad blir det? 005. 35. 3500. Ja. Personer bara. Totala ökningen. Ska vi se om vi har gjort rätt också. Så har vi där. Exit. Då har vi 600, subtraherar med 50x, draw, och jag ska fixa lite. Och ser det så, så har vi f5, f6, f3, från 0 till 10. Det hela den där då. Så har vi 3500. Basen gånger höjden dividerar med 2. Egentligen.